förbi. Hörrni, lägger vi busshållplatsen, där är en upphöjning. Hörrni, lägger vi busshållplatsen, där höjs det upp och då syns ni av bilarna. Stek! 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 Hörrni, hallå, den här nu då. Nu kommer dina parents. No free walking. Boman, det får inte se ut som att det fryser. Ja, för fan. Vi kör rullning va gubbar! Kom igen! Ge dig! Nej! Ja, då får vi världens frysning, där kan det frysa så jävligt. Pontus, check! Marcus, check! Se amerikan! Boman, check! Pontus!